Honom träffade jag för inte så länge sedan. Ja. Både honom. Titta på Saabs gamla flygplan. Ja, precis. Ja, där är V17, det första. Man har ju facit på väggen på de här frågorna. Ja, där har han ju fått med 39-1. Det innebär ju att den här målningen är från slutet av 80-talet. Det är ju alldeles bra. Det lyser en lampa där som jag har. Ni står... Ja, så sa han. Jag kan gå in i bild. Ajajaj. Kör in i bild. Bara kör. Ja, Stig, för 30 år sedan så flög du den första Gripen. Ja, det här rummet är väldigt speciellt i sammanhanget, för det var här vi hade briefing på morgonen den 9 december för snart, ja, för 30 år sedan. Jag har mask upp med oss idag. Det var triumf liksom att nu äntligen, det kommer att hända idag snart. Häftigt. Det som vi hade gått och väntat på så länge. Blir du nervös då vid uppstånd? Nej, nej. Nej, det var hela tiden den här känslan, förtroende för maskinen och för mig själv och för alla inblandade, att vi tillsammans så kommer vi att klara det här. Mm. Och bara här om året så flög du den allra nyaste och senaste. Ja. På vägen när jag går ut ifrån huset till bilen så kommer mina två grabbar ut och ska krama och säga hej då. Ja, och ja. Oavsett om jag känner trygghet och inte känner mig nervös inför flygningen på det viset, så är det en högre risk. Och då leder det till ett lite extra långt hej då till barnen. Jag tänker mig att de flesta kontor var tomma, både vid ditt och mitt tillfälle. Och det är ju med all rätt, för att alla har ju bidragit och borde få vara med och se. Precis. Yes. Sen i luften så har man ju ett förberett provprogram med provposer, höjd och fart och annat. Och där är det upp till piloten, man är ju ensam ombord, att avgöra egentligen, ska jag göra den här posen som jag har planerat eller inte. Men man har ett fantastiskt stöd ifrån provledningscentralen. Ställningsövning om 3 sekunder. 3, 2, 1, in. De flesta system med självaktning hörde ju av sig under flygningen. Så att i mitt fall så blinkade och tutade ganska mycket under passet från olika system. Vi hade också precis samma stöd från provingenjörerna som sitter och övervakar systemen, och i många fall har jag mycket bättre koll på systemen än vad jag har. Jag har ju koll på hur flygplanet flyger. Det kan bara piloten kommunicera och ingen annan. Men däremot så kan piloten inte se hur bränslesystemet mår eller hur hydrauliken mår, så vidare inte triggar en varning. En stor skillnad där är ju att vi hade ju inte alls en massa varningar från massa system, utan där har man ju lyckats bygga så tillförlitliga riggar och simulatorer att man har avlusat ganska mycket före. Plus att man har erfarenhet nu kanske från en hel del varningstoleranser. Hur mycket kan man tillåta före det verkligen är ett problem? Ja, och sen har vi ju räddningssystemet. Jag vet, de skojade med mig och sa att Saab brukar inte ladda katapultstolarna på första flygningar. För att piloten ska inte lockas till att skjuta ut sig. Just det, det är en bra. Han ska hem och nödlanda. Ja, det är bra att säga. Tillstället inne, nostället inne. Luckorna stänger, rent och stängt. Just det här att det var en liten joystick var ju också helt nytt. Vi har ju haft stora styrspakar i våra flygplan tidigare. Men här skulle man plötsligt styra bara med handen. Och i början var det kanske lite konstigt, men sen vande man sig och så tyckte man ju väldigt mycket om det. För att man hade ju verkligen flygplanet i sin hand. Ja, precis. Gripen har ju en, jämfört med många andra flygplan tycker jag, en förmåga att skära genom luften snarare än att kasa genom luften. Och när man då snabbt vill göra en rolla med flygplanet, ändra flygplanet snabbt och distinkt stanna och sen skära genom luften. När man gör de manövrarna för att öva sin känsla för flygplanet, då känns det som man flyger. Det känns
Det känns inte som man sitter i ett flygplan som flyger, utan det känns som man själv flyger. Och det är inte alla flygplan som får till den känslan. För det är ett litet, agilt, snärtigt flygplan som flyger dit du vill det. Och det är ju otroligt roligt som pilot. Den är ju påtagligt lättflugen. Ja. Det har också slagit med ett sånt avancerat flygplan. Det är så lättfluget. Ja. Och framförallt lätt att landa. Ja. Till och med när man kommer ner på banan så kör den ju nästan av sig själv. Ja. Landar man på mittlinjen så håller den mittlinjen. Jaha, jag kan anmäla en allt väsentligt lyckad första flygning. En av styrkorna tycker jag har varit att man kan anpassa sig till nya uppgifter och fortsätta utvecklas med omvärlden. Och det gick under väldigt lång tid. Nu har man tagit ett steg för att kunna följa det ännu mer och i en omvärld som ändras ännu snabbare och framförallt tekniskt utvecklas snabbare och snabbare. Och den plattform man bygger nu och den flygplan som vi testar nu är ju just riktat mot att kunna följa och till och med i många fall leda en omvärldsutveckling i det här snabba utvecklingen. Så att jag tror Gripen kommer fortsätta att vara där har varit bra på. Att följa med och anpassa och ta sig an nya uppgifter som vi idag inte ens vet vilka de är. Det tror jag är den stora styrkan i det här, att förbereda flygplanet för något som vi inte vet. För det är en sak att veta exakt vart man vill och jobba mot det och designa för det. Men att designa någonting för något man inte riktigt vet vad det är svårt. Och det tycker jag ändå vi har lyckats väldigt bra med.